Hejsan och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har somnat så. En YouTube-show för dig att ha när barnen äntligen har somnat. Och nu kände du att, nej men jag behöver lite adrenalin. Men jag orkar inte resa mig i soffan. Då är jag här för dig. Det kan ju också vara så att YouTube har tagit slut och så har du snubblat in här. Men jag är jätteglad att du är här i alla fall. Är det så att du vill ha mer av den här typen av underhållning så finns det en hel spellista på kanalen som heter Barnen har somnat så. Christian Hedlund heter jag. Och extra varmt välkommen till prenumeranter och medlemmar såklart. Har du inte sett de tidigare delarna så kika spellistan med Hellblade också för att nu kör vi. Det där var inte högt alls. Nej, visst. Jag är lite orolig för det här monstret i mörkret. Är det verkligen borta? Jag tvivlar starkt, ska jag säga. Och där är något staket. Det är nog sånt som min grann vill bygga mot min tomt för att hålla min vildvuxna trädgård i schack. Det är så jag tänker här. Okej, det här monstret är inte, det är inte över. Okej. The beast is down there. No. No. She knows the beast is down there. He's always watching you. Beast is there. You're never safe from it. You can feel him. Så jag får ändå kalla kårar än fast jag står. Det är... Hålla. Det är på dagen, klockan är liksom 2 på eftermiddagen och det är till och med kunder ute i studion här utanför, men det spelar ingen roll. Tycker jag ändå att det är obehagligt. Mm-hmm. Oj, gå inte i vattnet med facklan bara. Läskiga med monstret är att det inte går att besegra på samma sätt som de andra fina. Oj, där kom en grind från ingenstans. Åh, jävlar! Där kom du, ja. Åh, jävlar! Jag kommer inte undan. Nej, hurra. Aj. Jag kommer inte undan. Nora, kom igen. Och nu pingar det på dörren också, men okej. Jag behöver inte öppna. Slå då. Jävlar vad han slår. Den där är svår. Jag gjorde det.
Och då dog jag av den där. Det var inte helt klart och tydligt, hörru. Det var inte klart och tydligt. Nej, men jag måste in här och fightas igen. Kan jag gå tillbaka? Är det någonting jag kan hämta? Kan jag hämta R-et kanske? Först. Finns det någonting här att hämta? Det här skulle kunna vara en del utav det, men... Det känns som att det... Det är någonting jag missar. Okej. Okay. Ska vi in och fightas igen då? Är det det som är tanken? Ja, det är det. Okej. Okay. Kom då. Oh, jävlar vad han slog där. Ah. Oh. Gör vi så här. Oh, jävlar. Aj. Aj. Åh, oh, jävlar vad mycket. Nej. Nej, jag kom inte undan. Inträngd i ett hörn. Åh, det är inte bra. Du vet ju. Sparfilen raderas. Oj, där gled vi in. Okej, nu mer planerad fight om man säger. Alltså, mer balanserad. Nu, kom igen. Åh, jävlar, var kom han ifrån? Åh, jävlar. Yeah.
Åh, jävlar! Okej, nu försöker vi hitta det här. Åh, facklan var det kanske jag skulle ha, ja. Såklart. Okej, nu letar vi efter R-et och det är inte här. Det är ju där ute någonstans. Är det stopp här? Ja, det var det. Nej, det är en trappa upp här. Här ser jag ingenting. Ja. Oh. Trevligt. Åh, oh, nu så. Ja, men det där kommer ju bli där på andra sidan, eller hur? Let's run there. Eller vågar man springa med facklan? Gå inte nära vattnet i alla fall. Där har vi det. Det var en jobbig fight det där. Det kändes som att, du vet, när de dyker upp så där bakom en och jag inte kan få chans att liksom försvara mig. Och de slår när de står bakom mig och kameran är vänd åt fel håll. Det är inte lätt. Så kom ihåg facklan är liksom nyckelordet. Vadå? Röv. She will die in the waterfall. Okej, vi testar det här då. Jag försöker lyssna på vad de säger. Att det är som att det är ledtrådar. Samtidigt som det är hennes sjukdom naturligtvis. Där är en backe ner. Där nere ska vi ha en symbol. Det lär bli fight. Ska vi se om vi kan tända någonting här. Oh, hej! Här var det fest. The dragon Fafnir is so large and deadly that it would be impossible to kill him face to face. But each day Fafnir crawls across the heath to find water. So Sigurd digs a pit in the dragon's path and lies in wait in it. When Fafnir slithers overhead, Sigurd sinks his sword into the dragon up to the hilt. Sigurd leaps from the pit and Fafnir sees his killer. He warns Sigurd that the treasure will lead to his death, as it led to the death of all who owned it. Sigurd replies that death comes to all men, and every man would want to be wealthy until that day. And he takes the treasure. Kommer bli fight. Jag behöver någonstans att tända, tror jag. Nej, det finns en liten där borta. Där borta går det att tända. Och det är där som den här symbolen kommer komma också. Men frågan är om det blir fight först. Det låter ju onekligen så.
He knows how to. Although Sigurd kills the dragon, Rian wants to keep Fafnir's gold all for himself. Rian also wants the strength and wisdom of the dragon, so he drinks its blood and asks Sigurd to roast Fafnir's heart for him. Sigurd does so, but when he touches the roasted heart to see if it is done, he burns his finger. Without thinking, he licks his finger and tastes the dragon's blood. In that moment, he understands the language of birds and hears them talk nearby. Jag tänker inte gå dit och fånga den där direkt, utan först gör vi... Det är rätt tydligt att de är här. Men hur? Jag måste dit upp och hämta den där. Eller tända den där, rättare sagt. Men hur ska jag springa utan facklan? Det är liksom... Jag måste ju liksom... Förstår du? Trappan upp där. Men jag har ingen fackla med mig om jag går in genom vattnet. Går in genom vattenfallet. Vänta, här finns något. Är det en bakgata? Är det bakgatepojkarna? Är det Nick Carter som står där och gömmer sig? Med 90-talsenlig page. Åh, kyrskebob. Det var det inte, men... Jäklar, jag kan bara tänka mig att det är mörkt att titta på YouTube på den här, för... Det var snormörkt här, kan jag säga. What's she doing? She's lighting a fire. She's making light. She's making a fire. She's got light on the other side. Okay. She'll be safe. Light on the other side. Ja, det är ju bra, men det är dit in jag vill. Oh, ska jag springa? Vänta, i månljuset, är det skydd? För i så fall kan jag bara springa hit och fälla ner den här. Ish. Vi testar. För det fanns ingen gång här, eller hur? Nej. Jag är väldigt nöjd, nu ska vi prata om bara så här, bara för att vi inte ska vara rädda en stund, så jag är väldigt nöjd att den här serien Barnen har somnat så har blivit lite av min skräckserie, om man säger. Nu måste jag ju springa, alltså. Ja, vi testar. Åh, jävlar. Röta. Eller? Häftigt segment. Det där gillade jag. Nej, jag är väldigt glad att det blivit liksom skräckspel. Jag spelar inte Hjälp. Så. Nu. Kan jag gå tillbaka här och tända den här nu? Ja, det borde jag kunna. Så. Nej, men med Little Nightmares och det här. Jag vet inte om det här är ett skräckspel. Är det ett skräckspel? Eller är det en thriller? Det är ju lite skräck i det, men det är inte ute efter att skräcka. Nej, jag vet inte. Vad tycker du? Det jag dock har märkt. She can't help but think of him. A tender guiding flame in a world so black. The longer it burned,
the more she convinced herself that there was nothing beyond its reach. How little separates us from what we fear. There's still further to go. Go down, go down. Go down. She has to. Sigurd's newfound power lets him hear the birds speak. And they say, Sigurd should eat the heart himself. Rhian wants Fafnir's gold. Sigurd should kill Rhian before Rhian kills him. Sigurd should find Brynhild the Valkyrie, who sleeps an enchanted sleep. Sigurd heeds the bird's advice. He kills Rhian, eats Fafnir's roasted heart, and takes Fafnir's treasure. And he embarks on a new quest. To ride to Hinderfell and find Brynhild, the Valkyrie. Det är också märkt att jag klarar inte att spela mer än precis som förut, typ 40 minuter. För sen är jag helt emotionellt så här färdig. Ja, men exakt vad jag vill ha. Ett hål att hoppa ner i. Sen vad är 20 gånger modigare än vad jag någonsin... Right, shake, shake, shake. Okej, hon skakar lite. Hon är inte kanske inte så bodig. Hon är väldigt rädd. Hon är sjukt rädd just nu. Det är lugnt sen va. Jag är också rädd. Nej, fy fan. Nej, det här var ju vidrigast på länge. Nej. Fan ska jag ha hugga någonstans då? Nu då. In the balls, go for the nut. Oh jävlar. Åh jävlar, vad ska jag göra här då? Den är svårare än där alltså. Skit.
find him. People think of evil as an unnatural, invisible force, and so invoke the gods for protection. But evil can come from the hand behind the gods. A familiar hand, cold and cruel. He tried to fix her with his rituals, kept her trapped in that hole. She couldn't say which was worse. The darkness. Or the monster that her father had become. She couldn't fight them both. And so she left. Headed for the one ray of light that shone down on her. If she had stayed, she wouldn't have survived. Maybe Delian would still be alive. I'm so sorry, my love. She will save his soul. Even if this time she can't save her own. Forgive me, Senua. I know you have no reason to trust me anymore. Shadow, listen. But believe this, it was my mission to make you hate, to hate the darkness with a passion so great it would focus your mind on this quest. Without it, I fear you would have left those slack. All this time, I wanted to protect you from the truth that would have destroyed you a long time ago. But you have conquered your darkness at every turn. You deserve to see behind the veil of darkness. And take me to the mountain to trust him, as deep as we can go. I won't stand in your way. She has to trust him. You will not survive what is in there. Jag gillar den här tragiska berättelsen, gillar, men alltså, jag förstår vad jag menar. Den här tragiska berättelsen om hur man försökte bota hennes tydliga psykiska sjukdom med de medlen man hade, med ritualer och allting. Och det är så mörkt, men det är så äkta på något sätt. Och jag tycker att det är fantastiskt att ett spel vågar bita i hela det här paketet som hon levererar. Searching for secrets inside of me. Secrets that even I can't see.
not here to fight my past. I'm here for Dillion. I will fulfill my vow, whatever the cost. She has to kill Hela. Sure. Och du tyckte måndagar kunde vara jobbiga. Yeah. This isn't just a broken bridge, is it? Mother, you showed me how to see further. To see the hidden wonders in our world and explore new paths into the unknown. To lead so that others may follow, or to warn so that they may avoid. That is our gift and our duty. I'm not going to look away in fear anymore. Okej, hon är 20 gånger vad som nu är 20 miljoner är förkortade gånger modigare än vad jag någonsin kommer bli. Hur ska jag laga den här bron? Och jag kommer inte in här någonstans. Hon kan inte klämma sig in här bakom. Försöker se vad det är jag ska se. Vad är det? Jag måste ju se den icke-tra... Den hela bron där borta. Åh, det går att gå ännu högre upp. Ja, men då så. Ser det ovanifrån. Ja, det är nog här det vi är. Det är nog här det är. She can do it. She can do it. She can still see the secrets of the gods. She thinks it's all right. So special. She can do it. She must see. She has the sight. She can see their secrets. Var det här biten också? Missade jag någonting där uppifrån? Eller skulle jag gå längre kanske? Där har vi bitarna. Där har vi någonting. Det är någon kedja dit upp. Det känns ju onekligen. Ja, vi fortsätter uppåt. Vi går tillbaka. Fint ska vi. Eller finns det en sidogång här? Oh! The Northmen say the world will come to an end. They call this Ragnarok. The destiny of the gods. First, there will be a terrible winter, 3 years long. Then, mankind will turn on itself. Brothers will fight each other to the death, and people will forget what they owe their kindred. Times will be hard. Crimes will be great. It will be an age of axes and swords. The wind will blow through abandoned halls. Wolves will walk where children played. The world will fall into ruin. Okej, så de här sista bitarna. Kan det vara någonting man ser här nerifrån?
så kan det ju faktiskt vara. Jag ser det här. Fast nej, det känns som att jag måste upp dit för att få liksom rätt vinkel på det. Så det är väl bara springa. Fanns det någon väg att gå här efter? Kanske, jag kanske måste gå tillbaka. Jag såg att det fanns någon sidoväg. Okej, nu så här uppe är det inte. Och här är ju massa bitar också. Och det är för att laga. Nej, det måste vara där jag tror att vägen delade sig här nere. Men som du ser, vi har bitar där. Åh, vänta. Nej, det är kedjor här. Som... Nej. Och inte här heller. Det är en kedja här i bilden. Jag går ner och kollar. Jag tror att jag såg någonting. Precis. Det finns ju den där dörren. Där. Det finns ju massor med gångar här, höll jag på att säga. Den här, vad är det? Här. Mm-hmm. The Northmen say the gods will fight their last battle at Ragnarok. Their watchmen will blow the horn that can be heard through the whole world. And Odin will speak with the severed head of Mimir, which gives him good counsel. The land of the giants will thunder with the sound of their army on the move. The gods will assemble. The dwarves will leave their stones. The frost giants will come from the east. The Midgard serpent will turn up the waves. Eagles will scream and tear at the corpses with their yellow beaks. The ship of the dead will set sail. Så typ winter's coming, oktober, som alla andra år. Okej, det här gick ju bra faktiskt. Det blir fight här nu. Kom igen sen. Det känns inte som att fight... Det känns inte som att det är fight. Det känns som att det är pusselvägen. Ja då. Är någonting mer? Vad är det där? Kommer vi hitåt? Nej. Ja, det ser du där. Det är en brobit kvar, ja. Och den måste ju vara där bortifrån. Det måste vara så. Okej. Då går vi tillbaka. För det går inte att... Går inte att ta en genväg här, va? Nej. Jag hade hoppats. Vad är det här för rum? Åh nej, okej. Det var jag gjorde ju. Fan. Aj. Åh, det var sista ögon. Mira,
How will she do it? Och de var stängda och nu är de med. I was lost, but now I'm found. Okej, okay, så längst upp dit och försöka upp på högra sidan. Det borde kunna lösa sig rätt bra, va? No. She'll kill her. She cannot bargain with Hela. She's not strong enough to kill Hela. What does Hela want? No one can bargain with Hela. What does Hela want? What can she give her? That's hella hard. Du måste ju vara där bortifrån på något sätt och fokusera på fokusera på bron. Så är det typ sista fighten efter det. Ragnarok, vilket för övrigt är nästa God of War-spel, va? Här är så, alltså, jag ser ju brobitarna, men jag, nej. Fasen ska jag någonstans. Hela. She can take Dillian's. Kanske halvvägs upp i trappan. Nej, det är det inte. Finns det någon trappa som jag missar? Måste kika. Vad är det där för ställe då? Var det där uppe vi var? What if she falls at the final hurdle? She won't. Then Hela will take both their souls. Kom ju inte dit upp liksom. Hela's all for nothing. If she doesn't save them, her soul will be eternally damned. No. You'll stay here forever. Being tortured. No. No. She'll stay here forever. She's stuck. Försök hitta bitarna här. Där borta är brobitarna. Vad är det här för bit då? Vad är det här för lure? Luren drejer i. Så försöka gå ut på bron kanske. What happens to Senua? The darkness will take her anyway. She can't win. She can do. Ooh. She'll be stuck in the darkness forever, whatever she does. There's an illusion. She's found a way. There's a way. She can see. She must align herself. She can do it. Absolut. Tänk om man kunde göra det när man ville. Du vet, du bara hamnar i en konversation på en fest och det är verkligen någon som är så här, vet, bara pratar om sig själv och man bara fuck this shit. Det är så här, jag har inte ställt en fråga om dig och bara jag måste härifrån. Och så bara ställer du det på rätt sätt och så kommer upp en dörr och du bara bye. The Northmen see that at Ragnarok the gods will face a ship full of their foes, which Loki has steered to Asgard, and carries the fire giants, the wolf that will eat the sun, and all kinds of dark creatures. Surt will join them with his sword of fire. The cliffs will crash, trolls will walk the land, men will tread the road to hell, and the heavens will split open. Surt, det är Skurts Evil Twin. Jag kommer med Ragnarunk. Det var inte meningen. What? Vad sa du? Var den här dörren? Ja. Okej. Okay. Rappa upp. Okej, det finns en risk att det blir fight nu. Men det gick du att gå ännu högre? Åh jävlar, där hängde det någon i. Oj, vad mörkt det var här. Vad geggigt. Vad är det här inne då? Okej. Okay. Åh, jävlar! Okej,
Den var svår när jag fick två på mig. Kom igen, kom igen. Nu är aningen inträngd. Åh jävlar! Men hur ska jag kunna ta den? Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Åh, fel knapp! Holy fucking lordy. Det är inte lätt det där alltså. Odin will fight the monstrous wolf and be killed, but his son will avenge him and plunge his sword into the heart of the beast. Freyr will face Surt, but he had given his sword away for love, and without it, he cannot defend himself against the flames. Thor will smite the Midgard serpent to no avail. The sun will grow black, the earth will sink into the sea, the stars will disappear, fire and water will meet, steam will shoot up, flames will play against the sky. The heavens and earth and all the world will be burned. All the gods will be dead, and the warriors of Valhalla and the people everywhere. Senua, prepare yourself for Ragnarok. For it is nigh. Flames will... Jag fick väldiga Gandalf-vibbar. I guess this is it. Kolla på den här jäveln så... Åh nej, jag tog upp parerade. Där håller jag. Och så var det två sådana där kvar. Oh.
Kom då. Oh, Jesus Christ. Defend behind you. Åh, oh, jävlar! Åh, jävlar! Var kom han ifrån? Balls. Var allt ni hade? We've come this far. Now it's time. Wait. What? What happens when she dies? What happens to us? What happens to us? We die too. Do we die too? We die too. I don't want to die. I don't want to die. We'll all die someday. I don't want to die. And when everyone's gone, even the gods will die. We don't want to die. I don't want to die. Senua, stop. Turn back. Stop. Stop her. Stop. I'm sorry. I didn't ask you to be a part of me. If you don't want to die with me, then leave me alone. I don't want to die. Please stop. Please stop. Please stop. There is nothing to go back to. We only have each other now. Don't abandon me. Everyone suffers. They were right about me. Listen to me. Not them. They are afraid. Like children scared of the dark. So was I. They made up monsters to fill the void.
doesn't make them real. They made them real. No! Senua of old. For there lies your weakness, and the darkness will find it. It's not like the old stories, is it? The noble warrior facing evil in search of victory and honor. Clear dividing lines. No. Oh, this place is not quite like that. It's as if it knows that true torment lies within. Memories you cannot defeat, cannot escape. This is her hell. She has nothing to fear anymore. The gods have saved your mother. Through my hands. You killed her. It is the will of the gods. Fuck the gods! You did this to her! Why? This is what happens when you listen to the voices of the underworld. They crawl into your soul and rot you from the inside. Defy the gods like your mother, and the darkness will come for you too. You understand, Senna? I was just a child. You created this darkness! You created this darkness so you could hide behind it! Only suffering brings salvation. It is the way of the gods. It was all a lie. You are a lie! She didn't defy the gods. She defied you. And so you killed her. You didn't pray to the gods. You prayed to your mother. Your mother, who was too weak to fight the darkness and abandoned you. You tortured her.
You killed her! You are the darkness! Those rituals, the years of isolation, the pain that still haunts you. It was the only way to fight the curse within you. You're a liar. The darkness is inside you that will destroy you. You're a liar! No, Senua. The darkness is here. You can't push it away. And it will watch as you draw the last dying gasp. I won't let you kill me! Darkness, you're a liar and a murderer. And if you really are Hela, then I have a sword here that can kill a god. I'm trying to save you from yourself. You said that is a lie. The plague of darkness, the butchering of Dillion by the Northmen. You saw it yourself. You told everyone I was cursed. They believed you. I believed you. Tell me, Senua. Where is Dillion's soul if the darkness is a lie? How you saved him? He's here. I know he's here. Dillion, I know you're here. Hold on. I'll find you. Kråkmästaren, för fan.
påslag alltså. Oh, jävlar, där kom du ja. Delian! Where is he? You're trying to trick me again with your lies. I know he's here. You took him from me. You have him. Delian is gone. Delian is dead. Let him go. Behind you. I'm warning you. Or what? What can he do to me that you haven't already? He betrayed Fight your me. Own father. Come on! He betrayed the gods in search of Delian, in search of love. Look where that's got you. Let go of your battle. Let go of your friendship. Let go of Delian. Don't let your darkness hurt anyone else. Åh, jävlar, jag kunde inte röra mig. Kom då. Slå. Nej men, ah! Nej, jag försöker! Watch out! Oh. Skit! Kom igen! Ah! Måste backa. Hur många ska jag ta alltså? Det är så mörkt. Är det honom bara eller? Åh. Jag hör inte. Det är någon bakom mig. Ja. Nu kommer han.
Nu då? Watch out. Behind you. Ja. Nej. Behind you. Ja. Det är folk överallt alltså. Watch out. Nu börjar det bli drygt faktiskt. Hur då? Vad är han den stora? Åh nej! Jag kommer inte undan! Kom igen! Nu! Nej! Där är han! Fuck you! Men alltså, han tar ju inte... Jag måste ju slå på någonting annat. Det är ju mot på hela jag måste slå, eller hur? Nej. Hur fan ska jag ta mig igenom det här? Åh, jävlar! Ja, det är bara att fortsätta kämpa. Det kanske inte är meningen att jag ska klara det här! Nej! Aldrig. Nej. Det var kanske inte meningen att jag skulle leva. You want me to believe?
after all you've done to me? And to him? You're not a lie, but you're a liar! You crawled into me to confuse me and deceive me. But I know he's here. I know you have him. No power over me. I learned the hard way to not be afraid of death, Sarah. Because a life without loss is one without love. You turn your back on death, and all you can see is the shadow that it casts. The longer you hide from it, the longer the shadow grows until all you can see is darkness. When our time comes, we must look death in the eye and embrace it as a friend. Only then can we let go of our fear. And emerge from our darkness.
never forget what it is like to see the world as a child suddenly. Every autumn leaf is like a work of art. Every rolling cloud a moving picture. Every day a new story. We too emerge from this magic, like a wave from the ocean, only to return to the sea. Do not mourn the waves, the leaves, the clouds. Even in darkness, the wonder and the beauty of this world never leaves us. It is always there, waiting to be seen again. This is where my story once began. And so it has to end here. Because I cannot see further than this. Follow us. We have another story to tell. Utan tvekan en av de coolaste spelupplevelserna någonsin. Jag är glad att jag avslutade det, och jag är glad att du avslutade med mig. Vad tyckte du? Berätta, nu är jag pepp på tvåan. Stort tack för att du följde med på resan, för att du tittar, och extra tack till prenumeranter och framförallt medlemmar. Mer videos från mig kommer. Nu tar vi lite tid och smälter det här. Hej.